Prinsessan Sofia drog blickarna till sig på slottet idag med sin gravid mage som blivit rejält mycket större. Det var tillsammans med svärföräldrarna kungen och Silvia som Sofia på onsdagen var i rikssalen på festivalen Unga Musik på slottet. Senast prinsessan visade upp sig var nästan en månad sedan. I början av april beräknas prinsessan föda och därmed bli mamma för första gången.